Uppgiften går ut på att jag ska tala om vilka av de här fyra uttrycken som alltid är positiva. Och det jag får veta, det är ju det att A är alltid större än 0 och B är alltid mindre än 0 och C är alltid mindre än 0. Så det här är alltid ett positivt tal. Eftersom att det är ju alltid större än 0. Och B som är mindre än 0 är alltid ett negativt tal. Och C är mindre än 0, så det här är också alltid ett negativt tal. Så. Och då tittar jag på A-uppgiften. Och då har jag A som är ett positivt tal. Det där är ett positivt tal. Och B är ett negativt tal. Och om jag tar ett positivt tal och dividerar med ett negativt tal så kommer den här kvoten alltid att bli negativ. Kvoten av ett positivt och negativt tal är alltid negativt. Så A är alltid negativt. I B så har vi ju ett positivt tal här. Så B är ett negativt tal. Och C är ett negativt tal. Det här betyder det att A multiplicerat med B, det blir alltid negativt. Därför ett positivt tal multiplicerat med negativt tal är alltid negativt. Så ett positivt tal multiplicerat med ett negativt är alltid negativt. Och en kvot mellan två negativa tal är alltid positiva. För det här blev ju då negativt när jag multiplicerar ett positivt tal med ett negativt tal. Och så sen så har jag ett negativt tal nere, så jag har en negativ produkt dividerat med ett negativt tal. Och det blir då positivt. Men kvoten blir då positiv. Så B ger en positiv kvot. Alltid. Och om jag tittar här nu skriver jag bara positiv för ett positivt tal och jag skriver negativ för ett negativt tal här. Så. Ett negativt tal multiplicerat med ett negativt tal, det är alltid positivt. Så negativt tal multiplicerat med ett negativt tal, alltid positivt. Sedan ett positivt tal delat med ett positivt tal är alltid positivt. Det där var ju positivt och det där blev positivt. Så ett positivt tal delat med ett positivt tal, det blir alltid positivt. Så även C blir positivt. Så här har vi B och C som svar så här långt. Då ska vi se på D. Det här är negativt. B var negativt. A är ett positivt tal. Och C är ett negativt tal. Så då har jag produkt mellan ett positivt och ett negativt tal. Det är alltid negativt.
Sedan har jag ett negativt tal dividerat då med en negativ produkt och det är alltid positivt. Så negativt tal gånger positivt tal. Alltid negativt. Och kvoten mellan två negativa tal är alltid positiv. Så de uttryck som alltid är positiva, det är uttrycken B, C och D. Så svar uttrycken B, C och D.